Hallå! Välkomna till en lektionsserie om konsumentköplag. Och som vi kan se på SFS-numret på lagens titel här i mitt presentationsmaterial så är det den konsumentköplag som är uppdaterad från och med år 2022. Vi har ju tidigare haft en konsumentköplag som har gällt sedan någonstans på 1990-talet om jag inte minns helt fel. Vi ska i den här lektionsserien gå igenom grunderna i det som jag i alla fall tycker kanske är det viktigaste vad gäller konsumentköplag. Det blir fokus på en hel del saker som vi har praktisk nytta av i vår vardag. Men jag kommer också såklart prata om det som en del i den juridiska metodiken och lösa juridiska problem. Så att man kan säga att den är praktiskt användbar för de som vill använda den för att bara förstå konsumenträtten. Men den är också bra som en delkurs i ett större juridikutbildningsträd kan man säga, där vi tränar på olika delar, olika rättsområden där vi löser olika typer av juridiska problem. Det vi gör i den här lilla första introduktionen det är att jag bara sätter lite grundförutsättningar för den här lagen. Och det första jag ska börja med att säga det är att avtalsrätt, alltså konsumenträtt, räknas ofta till en del av avtalsrättens paraply kan man säga. Konsumenträtten reglerar en massa olika avtalsförhållanden mellan oss som konsumenter, jag ska prata om det, och näringsidkare. Och då vet ju vi att det finns en ganska allmänt hållen avtalslag från typ 1915, lag om avtal och andra rättshandlingar på förmögenhetsrättens område eller någonting i den stilen heter den, men kallas avtalslag. Den innehåller liksom grundförutsättningarna för avtal, hur vi sluter avtal, vad vi ska tänka på då, vad som kan gå fel och när ett avtal är giltigt och när det inte är giltigt och så vidare. Men det innehåller ju inte så mycket detaljer om varje enskild avtalstyp. Och där kan man säga att konsumenträtten kommer in och fyller ut med massa detaljer om den typen av avtal som regleras inom mellan då konsumenter och näringsidkare. Det finns ett begrepp som vi behöver ha lite koll på då som heter lex specialis. Och det betyder att om det finns en specialiserad lag så går den före en lite mer allmänt hållen lag. I de fall då det skulle finnas en krock mellan lagarna. Så är det så att nu har jag inget sånt exempel här i huvudet. Men om vi tänker oss att det finns en reglering i avtalslagen. Men det finns en mer specialiserad reglering i konsumentköplag till exempel som är den som vi då ska titta på här som en del av de här konsumenträttsliga lagarna. Ja, och så, om de två står i lite konflikt med varandra, då är det den här mer specialiserade lagen, alltså konsumentköplag som ska gälla istället. Vi använder avtalslag för att förstå, liksom, vad ska man säga, ramen. Sen så fyller vi avtalsrätten med massa speciell avtalsrätt eller kontraktsrätt kallas det ibland också. Där då det här konsumentköplag är en del av den här kontraktsrättsliga regleringen. Så lex specialis, när vi har en specialiserad lag, då ska vi börja med att titta i den. Kan vi inte hitta svaret där, då går vi till den mer allmänt hållna lagen. I det här fallet då avtalslag kanske. Ja, men titta här, där kommer ju det. Ibland pratar jag före mitt presentationsmaterial. Spelar ingen roll. Vad man kan lägga till också det är att om vi delar in köp, alltså ibland när man delar in rättsområde så kan man säga att då har vi avtalsrätt. Och inom avtalsrätten så har vi då den lite mer specialiserade avtalsrätten eller kontraktsrätten. Där har vi ett område som heter köprätt. Och sen så inom köprätten kan vi dela in det i mer specialiserad del som handlar om då konsumentköprätten eller konsumenträtten. Så ja, det går att skissa det där på lite olika sätt. Det finns ingen exakt vetenskap för exakt hur man måste göra det där. Men det vi ska tänka på här i alla fall är att vi ska söka svaret på frågor så nära den specialiserade lagen som möjligt. Och då kommer vi lära oss här att eftersom konsumentköplag reglerar inte bara köpförhållandet utan ett väldigt specifikt köpförhållande mellan konsument och näringsidkare, då är det den vi ska använda när det är det som är situationen. Helt enkelt.
Vad har lagen för syfte då? Ja, lagen har ju såklart jättemånga syften, men skapa ordning och reda såklart och så. Men ett lite sådär stort syfte som jag tror ändå kan täcka in väldigt mycket, stora delar av regleringen i konsumentköplag, det är att lagen syftar till att skydda en typiskt sett svagare part mot en typiskt sett starkare part. I det här fallet så är det konsumenten som är den som behöver skyddas mot den typiskt sett starkare näringsidkaren. Du och jag som enskilda konsumenter, vi har inte samma ekonomiska muskler som näringsidkarna. Näringsidkare, jag ska definiera det begreppet snart, men än så länge kan vi säga att typ företag. Alltså om jag köper en TV på Mediamarkt så är det ju så här att för det första så har jag inte samma ekonomiska muskler att sätta emot. Jag har inte samma kunskap om området som Mediamarkt har. Jag har inte heller lika mycket tid att jobba med kanske. De har säkert dedikerade jurister som sitter och jobbar liksom med sina juridiska tvister och sådär. Det har ju inte jag som privatperson. Och då har man tyckt att då behöver jag skyddas lite grann mot den här typiskt sett starkare parten då, näringsidkaren. Och därför kommer vi se att det finns en massa regler i konsumentköplag som är verkligen till oss på oss konsumenters sida kan man säga. Och delar har det faktiskt förstärkts ännu mer nu i och med den här 2022 års lag jämfört med 1990 års lag. Att det är en lag som ska skydda oss, det kan man utläsa lite grann av första kapitlets 10 § första stycke i konsumentköplag. Här hade vi min förkortning. Här kan man förkorta på lite olika sätt. KKÖPL skriver vissa. Jag brukar skriva KKL. Man kan göra som man vill. Det här är till största delen tvingande lag till konsumentens fördel. Och det betyder att den är tvingande, det betyder att den måste gälla. Det vill säga, man kan inte avtala bort den. Men den är tvingande till konsumentens fördel, vilket betyder att vi ibland faktiskt kan avtala bort den. Men bara om det blir bättre för oss som konsumenter. Annars så gäller, oavsett vad det står i det enskilda avtalet mellan mig och Mediamarkt till exempel, så är det så att i de delar där konsumentköplag är tvingande till min fördel, om det som står i avtalet mellan mig och Mediamarkt är sämre för mig än lagens bestämmelser, då gäller lagen i alla fall. Det finns det undantag från det, men de stora dragen i lagen är tvingande till konsumentens fördel. Vi kan titta lite grann på hur det ser ut när man formulerar det där då i lagen. Vad sa jag? 1.10 va? Första kapitlets 10 §. Ska väl tillägga det då, när man skriver lagrumshänvisningar på det här sättet så brukar jag i alla fall göra så att den första siffran här, det är kapitel och sen kommer paragraf. Och i det här fallet så finns det stycke, ibland skriver vi punkter och sådär också. Men det tar vi då. Så första kapitlets 10 § står det här. Avtalsvillkor som i jämförelse med bestämmelse i denna lag är till nackdel för konsumenten är utan verkan mot denna, om inte något annat anges i lagen. Alltså, bestämmer Mediamarkt och jag någonting som är sämre för oss än för mig än den här lagen, då gäller lagen i alla fall. Om inte annat anges i lagen, och det jag menade att det är inte hela den här lagen som är tvingande till konsumentens fördel, utan vissa delar kan man faktiskt få tillstånd att avtala bort eller förändra. Yes, det var det jag skulle säga. Sen ska vi prata en hel del om tillämpningsområde i nästa del. Tack så länge.